I den här valrörelsen är det en fruktansvärd rasism. Man skyller på islam som om det är det stora onda i samhället. Vi har partier som vill tvångsomhänderta era tvååringar om de inte pratar perfekt svenska. Vi har partier som vill ADHD-testa era barn i de här bostadsområdena och samtidigt skäller in på